Ja, ett av Bolling Hockeys senaste nyförvärv är Tim Palmberg. Ja, Tim, vi får väl börja hälsa dig varmt välkommen till Bolling Hockey. Tack så mycket. Kommer närmast från Vännäs i den norra hockeyettan. Vad var det som gjorde att du hamnade här i Bolling? Jag har hört väldigt mycket bra om klubben. Det är en klubb som vill framåt och jag vill gärna vara med på den resan. Du är ju från Rättvik från början, så att du kommer tillbaka till Dalarna här. Hur har din hockeyresa sett ut? Jag började när jag var liten i IFK Ore. Sen blev det Mora i ungdomsåren och fortsatte där också genom gymnasiet och junioråren. Sen flyttade jag till Eskilstuna, körde en säsong där. Sen flyttade jag tillbaka till Mora, spelade en kort stund i Orsa förra säsongen. Innan jag avslutade i Vännäs och nu är jag här då. Ja, du sa ju det, du har ju varit i Eskilstuna och spelat i Linden i Hockeyettan och nu senast Vännäs. Så det blir din tredje säsong här i Hockeyettan. Vad tycker du har... vad har hänt med dig de här senaste åren när du har fått spela seniorhockey? Nej, men jag tycker väl att jag har blivit mycket stabilare över hela banan egentligen. Och tagit steg alltså, varje år som har gått. Blir en stabilare spelare och bättre på över hela banan. Liksom. Vad är du för typ av spelare? Vad kan man förvänta sig av dig? Jag skulle säga att jag är en puckskicklig spelare som gillar att bära puck. Och hitta bra passningar till mina medspelare. Ni är några spelare som har fått träffats här lite grann på försäsongen. Du började lära känna lite grann av dem, några till och med spelat med tidigare. Vad säger du om de här första tiden i klubben? Nej, men jättebra. Jag känner ju ett gäng sen innan då. Men alla har tagit hand om mig jättebra och det är bara kul att vara här. Vad kommer du med för förväntningar då? Borlänge kommer från en tung säsong från grundserien, men man spottar upp sig ordentligt här i fortsättningsserien och var en match ifrån att gå in nu, bakvägen så att säga, via playoff. Nu är det ett ungt, hungrigt lag. Vad har du för tankar inför det? Nej, som du säger, det är ett väldigt ungt lag, men jag har höga förväntningar på den här gruppen. Jag tror att vi kan absolut vara med och utmana om att göra en bättre säsong än förra. Det ska bli kul att dra igång. Hur har den här första tiden tillsammans nu då, när ni har tränat lite grann, hur har den varit? Men jättebra. Ser ut som ett starkt lag på testerna här i veckan. Det ser bra ut. Det är kul att vara igång. Och att komma hem igen då till Dalarna, nära både till Rättvik och till Borlänge då, var det ett av dem en anledning så att det gjorde att du flyttade hem? Ja, men absolut, det var det väl också. Väldigt skönt att vara tillbaka i Dalarna igen. Nära till familj och vänner och sådär. Lite vägde det in också. Då får vi som sagt önska dig varmt välkommen till Bolling Hockey. Tack så mycket.